Nu spelar vi faktiskt vår 100:e föreställning. Och det känns jättespännande i och med att... Vad är det som är så roligt? Jag visade gårdagens Backstage Run. Vadå för någonting? Du vill veta mer? Va? Nej, jag vill inte se. Jag och Emma. Jag vill inte veta. Nej, just det. Emma måste vara med. Nej. Emma! Oj, snabbt. Ja, jag vet. Får vi ta som mer snabbt? Nej, ja. Backstage Run. Det är så här att i öppningsnumret av Tootsie så gör jag och Emma så tid från vänster sida av scenen. Sen har vi 20 sekunder på att göra entré från höger sida av scenen. Wow! Bara 20 sekunder. Ja. Det är ju omöjligt, tänker du. Nej. Och på Oscarsteatern kan man faktiskt inte gå över scenen. För då syns man från publiken. Så hur går det då till? Ja, hur går det till? Ja, ni går väl bakom scen. Där går Susie, där går Hege, va? Där går Linda. Anna är ju där. Du vet vad våra kollegor heter. Ja, gör det. Jag undrar ibland. Men det du inte vet är att göra något annat bakom scenen. Eller hur, Emma? Exakt. Ja, springer kanske med det heter Backstage Run. Nå, Robert, vi har så mycket mer. Så mycket mer. Ja, så mycket mer. Så mycket mer. Som vadå, så och så. Alltså. Kul att du frågar. Vad kul att fråga. Nej, jag vet. Men vad är det där? Ja, kul. Titta. Du springer. Zigzag. Sidestep, zigzag. Ja. Weird. The weird, weird run. Funny thing. Fashion. Vad är fashion det där? Sunglasses. Vuxna människor som gör sånt där. Level 2. Rage. Det sticker någon fram ut. Det är han, ja. Han är inte kvar längre. Han var inte bra. Make a cake. 12 seconds later. Han måste bara stå och titta. Jaha, det har stannat. Nathan Johan. Jo, det var Johan. Det var Johan. Flippo Johan. Det var han jag var med. Och här kryp... Alla fyra på golvet. Pörst. Nu har jag kollat den till. Michael Jackson. Titta här. Ambitionen finns där. Stegen finns där. Men det är inte bra. Det är inte professionellt. Underhållning. Ingen. Killer Rabbit. Det där kunde vara roligt. Det där kunde vara bra. Men inte. Swordplay. Chased by devil. Alltså det här har de lagt tid på istället för old couple. The old couple. Ja. Överspel, lite överspel tycker jag. Nu kommer Emma och suger på strut och så blir det lite band och någonting här. Det är han som är. Det är Hege, hon är från Norge. Baddar pannan på Alex. Oxar, inte solvärdigt. Nej. Ut som lite fjolliga slag. Skräckfilm, glömde inte det. Nu fattar jag ju här varför jag inte hittade min hatt i scen 5. De har haft med den här, jag såg den och var med här. Det här som... Johan! Jag har bildbevis på en grej. Linda har gått med på detta. Tiger Woods. Han sitter på... Ta hem kuppen med en igel på 18 hålet. Här går han. Visst. Oh, you're not. Förlåt, jag fick en så rolig sms. Nej, men nu ska vi till. Det är för fan mina kort. Det var ju från min. De har ju tagit. Det var ju. Man tycker man skulle kräva lite mer om en musikalartist. Jag tycker att det blir. Linda var bra, Linda var så nu. Linda bra. Bra känsla, bra. Nu förstör scenografin. Discobollen, den... Ja, då är vi visst till bra initiativ i alla fall. Om de hittar på någonting. Kul. Men hjälp dem, skicka in till oss. Förslag, manus, idéer, vad som helst, bilder. På din farmor, kolla tankar. De här människorna behöver hjälp. Jag har inte tid. Ni kan hjälpa, bra. Kasper, ju.